till Sverige, för i Örebro jäckas de boende av ett mystiskt och ihållande oljud som kommer och går vid en vägkorsning mitt i stan. Ja, och hittills har det inte gått att spåra den här källan till oljudet. Med oss nu från den här famösa korsningen Skolgatan Järnvägsgatan i Örebro så har vi Göran Wernelid, reporter på tidningen Närkes Allehanda. God morgon, Göran. God morgon. Hörs det någonting just nu, eller? Nej, just nu är det ingenting. Jag hör inte ett dugg här. Men jag har sett att det är reportrar från andra medier här och frågar folk och försöker lyssna och se om de kan höra något. Aha. Vi har ju ändå ljudet inspelat så att vi alla ska få höra hur ändå det låter. Där har vi det. Hur skulle du vilja beskriva det? Ja, det är ihållande, skärande ljud på en hög ton som är oerhört frustrerande att lyssna på. Det är jobbigt. Det är som pin hård är själv vore efter den. Det är många som inte gillar det här. Ja, och hur länge har det här pågått då, skulle du säga? Ja, jag skulle tro någon vecka. Men sen, vi har uppgifter också på någon som har hört det för någon månad sedan. Om det är sant eller inte, det vet jag inte. Men det finns sådana uppgifter också. Och man vet då inte vad det kan vara. Men vad har man gjort för försök för att försöka ta reda på det? Jag vet ju att servicecentret på kommunen har jobbat stenhårt för att ta reda på det här. De har skickat ut mejl till alla fastighetsägare som har hus här i området för att titta. Och inget svar. Och jag har ringt runt till Eon och NCC som bygger bakom oss här vid sjukhuset och några till. Och det är ingen som kan svara på vad det här kan vara för någonting. Nej. Ja, Göran, som nyfiken journalist så förstår jag att du är på jakt efter källan. Men har du någon egen teori om vad det kan vara? Nej, jättesvårt. Alltså, jag skulle ha tvingats att gissa trots att det är väl någon fläkt kanske eller något sånt som har gått sönder och tjuter. Men då borde ju de boende ha märkt det i huset. Så att, det är svårt att veta. Ja. Men det finns ju anledning till spekulation och folk brukar vara sugna på att gissa. Hur pratas det om detta i Örebro? Vad har man för idéer? Sen jag skrev om det här så har jag fått några mejl i alla fall. Någon tror att det kan vara ett hisslarm som tjuter. Och någon tror att det kan vara de här kranarna som förflyttar sig här bakom, byggkranarna. Att det skulle då kunna generera det här ljudet. Och någon annan tror då som är fläkt, inne på fläktidén här, att det skulle kunna vara en fläkt som är trasig. Ja. Ja, Göran, vi hjälper till på traven, så vi säger till våra tittare. Om ni bor i Örebro, har någon liksom idé sådär, mejla oss på nyhetsmorgon@tv4.se. Nyhetsmorgon@tv4.se. Jag tror att någon skulle säga utomjording i alla fall. Ja, vem vet. Ja. Ja, Göran, tack snälla för att du var med oss den här morgonen. Tack. Ja, tack.